Höger 4 minus 80. Höger 5 minus till vänster 3 plus. Yep. Tack. Ja. Det är stängt eller? Ja. 18. Räkna ner från 5. Ja. Fem, fyra, tre, två, ett. Kör! Vänster fyra plus, halv lång till höger fyra minus, 80. Höger fem minus till vänster tre plus, 40. Och sen höger fyra minus till vänster fyra minus, lite något. Till höger fem minus, kinks 150. Höger 5 till öppen vänster 1 i vägskäl. 60. Så öppen vänster 1, 60. Höger 5, 150. Litet krön till vänster 5 minus till höger 5, 80. Höger 5 minus 80. Vänster 4 plus, pass upp, sten inne. 40, höger 5 minus 50, höger 5, oh, jävlar, 60. Det var. Vänster 6, 60. Pass upp, vänster 4, 50. Höger 3, höger 3 plus. Till vänster 5 minus över krön. Och höger 6. Till vänster 5 minus. Till höger 5, 40. Vänster 4 plus, 30. Vänster 4 plus över krön. Smalt, 300. Höger 1 i vägskäl. Till vänster 5 minus. Till krön. Pass upp. Kort höger 3 plus. Lucka. Kort höger 3 plus. Lucka. 120. Höger 5 plus. Över krön. Halv lång nype 4 plus. Till vänster 3. Till vänster 3. 600. Krön. 600. Och punktering. Och dubbelvarning, fart, dämpare, håll höger, 200. Håll höger där fram sen vid fartdämpningen. Höger 1 i vägskäl, 80. Litet krön, 150. Och höger 4 plus, nype 3 bakom lada, 30. Nype 3 bakom lada, 30. Vänster 2 plus. Vänster 2 plus, 100. Höger 3 plus, krön. Pass upp, vänster 3 minus, sten innen. 60, sten innen här, 60. Höger 4 minus. Till vänster 6, 350. Vänster 5 minus, pass upp, 30. Osynlig vänster 3 förbi vägskäl. Osynlig vänster 3 förbi vägskäl sen. Till höger 4 minus, nyper. Trångt, 80. Vänster 5 över litet krön, 80. Höger 5 över krön, 80. Höger 4, 80. Vänster 4 minus, smalt, 50. Och vänster 1 i vägskäl efter det, 120. Vänster 1 i vägskäl, 120. Vänster 6 till höger 5 över krön, 80. Och vänster 2 över krön, lada i ytter. Vänster 2 över krön, lada i ytter, 250. Litet krön, 180. Höger 5 minus över krön, 40. Och vänster 4 minus efter det. Vänster 4 minus efter denna. Till höger 5 minus. 60. Kort höger 5 minus. Till pass upp. Vänster 2. Ner över krön. Smalt. Ner över krön här. Smalt. 60. Höger 4 plus. Sten inner. Krön till höger 4 plus.
40, hög vänster 3 minus, till höger 5, 50, höger 5 minus 30, förbi vägskäl, vänster 2 mellan lador, förlåt, höger 1 efter det omgående, höger 1, till vänster 3 minus 30, höger 4 minus 30 och vänster 2, nype öppen 1, nype öppen 1, 120, höger 4 plus 100 och höger 5 minus efter det 80, höger 4 öppna och nype 3 plus en krön, sten ytten 50, höger 5 minus till vänster 2 plus efter det, höger 5 minus till vänster 2 plus här 80, vänster 4 halv lång, nype något 60, höger 4 efter det 50, höger 4 här, 50, krön, 80, kort, höger 3, sten inne till, vänster 5 minus, hög 60, höger 5, 100 över krön. Och sen har du höger 4 minus 50, öppen vänster 1 i vägskäl, 120, vänster 2 minus i vägskäl, 80, vänster 2 minus i vägskäl här, 80, vänster 4 plus. Sten inne till mål, höger 5, bro, 120. Vill du veta något? Fy fan vad du är grym på att läsa. Tycker du? Ja, helt sjukt.